Ja, Peter, vi tänkte vi rullar vidare nu. Ja, precis. Vi ska ju fira midsommar också, har vi tänkt. Ja, vi också. På olika platser. Ja, olika delar av Sverige. Ja. Ja, nej, men då börjar vi rulla mot midsommarfirandet. Så får ni hänga med på den här resan. Det blir ju från ditt hem här nu, Peter, till norrut ska vi. Just det. Förbi Kalmar och till hemlig ort för tillfället. Så nej, där ska vi umgås med två härliga människor som vi har träffat. Så det blir spännande. Så välkomna till den här filmen och häng med! Saru, kom. Och ni har inte glömt något där inne nu? Nej, vi har inte lämnat något. Kamerorna som jag hade inne var ju med. Mm. Ja, 360 kan jag ta. Ja, exakt. Jag tror inte du behöver den. Nej, nej, alltså det är ju en grej till att redigera. Så det är ganska skönt att inte ha den faktiskt. Men den är rolig ibland att leka med. Och... Ja. Ja, nej, nu får vi sätta fart så vi kommer fram. Ja, nu måste vi. Så ses vi på vägarna, som vi brukar säga. Ja. Säg hej när vi ses på vägarna. Ja, exakt. Du har sänkt fönstren här, ja. Och allting är klart bakåt. Yes. Gött. Kör försiktigt nu. Ja, tack så mycket. Vi hörs. Och en underbar semester. Ja, detsamma. Ja, vi har ju semester för jämnt. Ja, det är det folk tror. Fast nu vet ju jag att Sara har haft mest av honom för att vinna. Ja, exakt. Ha det så bra. Hej då! Stannat på en ICA Maxi och dragit för lite här, för det, solen ligger på och det är varmt här i Sverige. Det är skönt. Så nu ska Sara gå och handla lite och jag sätter mig och jobba lite. Gött! Snart är det. Gött.
Nu har Sara kommit tillbaka och vi har käkat lite majskakor för att skjuta upp hungern lite så vi kan komma fram till något ställe och parkera på för natten. Och sen blir det såna här. Oj! Stuffed chicken breast filet. Mm. Tomato and mozzarella. Mm. Nice. Det var väl nice. Ja. Gött. Klockan är nu 17:30 och vi är ju nästan inställda på att vi inte kommer få plats dit vi åker. Så vi åker och så ser vi om vi får plats och så åker vi vidare om inte annat. Det blir lite knasigt. Men, vi testar. Vi ska testa en liten ö strax norr om Kalmar faktiskt. Och så ska vi ta det lite lugnt ikväll och jag ska redigera lite. Bara. Och sen åker vi till campingen för midsommar. När vi ska köra så är det där knasigaste då. I och med att vi har stått och chillat och jobbat på en sån här parkering så blir det ganska trångt. Och då när man svänger så sticker ju bakdelen ut lite. Och, eller ja, den svänger ut. Man har ju ett litet bakparti då. Men som tur är så ställer jag mig nära en sån här stolpe. Det stod en personbil här. Så här har jag ju marginal och så har lyckats komma en husbil till. Och då har inte någon vågat sig komma emellan där med personbilarna sen dess. Eller ja, det kom en liten rackare. Men. Det jobbar med att parkera på såna här parkeringar, men det är bara att ta det lugnt och joxa lite fram och tillbaka och så kommer man fram till slut. Men just nu är jag inte så rädd eftersom det är trångt där men gott om plats där för tillfället. Klockan är under 17:30 och folk har precis kommit till den här ICA Maxi och börjat handla. Så eller ja, kommit hem från jobbet och handlar på vägen hem kanske. Midsommarshopping, vem vet. Yes. Jag tror jag startar bilen och börjar joxa lite grann. Då kan jag tvära över på den. Så gör vi. Ser vi när Sorro kommer tillbaka. Yes. Det är ju trappan som piper, att den är ute. Och då har jag en knapp här, men det gäller att kolla så att ingen står på den. Till exempel att Sara och Sorro precis har... Ja, nu kommer hon bara för det. Kan jag fälla ut den igen. Jag fällde precis in trappan. Ja. Så jag fällde ut den åt dig igen. Och tänkte jag kunde börja ställa mig lite snett här. Du tog upp det, ja. Så jag kommer börja med att backa. Okej, vill du att jag... Jag ska, kommer bara backa så jag får vinkel så det är inte så noga. Du kan lägga den, sorry. Backa nu, bra. Ja. Lägger du det?
river's gonna cry when you're gone, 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 gone. Ja, för den är ju där. Måste jag komma rätt på den. Mm. Och det var inga höga träd där borta heller, så det bör gå bra. Men det är alltid säkrast att ha med dem, så du kan skrika på mig. Ja, vi har kommit fram till ställplatsen / camping. Och nu ska vi runt hörnet här och tömma gråvattnet. Tar du och kollar Swish-numret direkt, eller? Ja, det kan jag. Jag kan ta ut stolar och bord så kan vi sitta ute lite en stund. Ja, då. Ja, då har vi parkerat. Så nu tar vi... Här är ju för sig stolar och bord. Då har vi suttit och käkat en stund. Solen gick förbi där, men hade vi stått här längre än en dag så hade vi valt en annan plats. Vi fick tips av ett par här som sa att vill ni ha solnedgång så kan ni stå här borta. Men då hade vi blockat solnedgången från en annan. Så nu ska vi ta en liten promenix här i hamnområdet. Aha. Naha. Aha. Det är en innertrumma på en tvättmaskin i alla fall. Men varför sitter den i kätting då? Ja, men alltså jag tänker det. Men så sänker kan den inte vara den i vattnet och så får den liksom... Ingen sån här... vad heter det? Det är ingen grej som man... Fiska med, tänkte jag. Ja, det var lustigt. Jag tror det är. Är det någon som känner igen den där typen av tvättmaskin så skriv det i kommentarerna nedan så får vi lära oss något. Men det är ju slänger i det här. Jaha. Men det snurrar ju inte. Det bara ligger där då. Tvättmedel rinner ut i havet. Det var här hon sa att man kunde gå ner, ja. Ja. Nej, här går vi. Träbryggan. Vi måste gå på träbryggan, sa du. Ja, det är lite tång där också. Vi måste gå ner i vattnet nu, sa du. Här, kom. Här får du springa ner. Gå ner i vattnet.
Ja, nu har vi stått och snackat en bra stund där nere med ett par trevliga följare faktiskt. Men nu är det kväll och läggdags. Ja, du vill att jag låser upp där? Ja, tack. Ja, ett ögonblick. Så, nu plockar nog inte in det här idag utan vi käkar lite frukost här ute imorgon istället. Solen kommer ju upp därifrån borde det bli. Den går ner där, så kanske där. Så nu har vi satt på våra solskydd. Och det här är ju inte sponsrat då, men det kommer från RV Masters. De skräddarsyr såna här, eller vad heter det, enligt modell. Så man kan få exakt enligt sin modell. Och har de inte gjort till den modellen ni har på husbil, så skickar man in det. Och så kan man få mäta upp det, så sparar de det i sin databas. Och så kan de göra nya till nästa. Men vi är jättenöjda, fast det är mest för fukt då, som sagt. Och nu, ni ser ju inte in någonting. Eller jag ser inte in i alla fall. Och så tittar man, det är ju helt öppet här. Och nu måste jag gå och hämta pinnen som man sätter upp den här med igen. Men ja, det kan ju vara intressant att se hur det funkar. Den här pinnen har ju en liten fasning så där längst fram. Och så finns det små fickor. Om man tittar på den här så ser man det ganska tydligt så. Så det ska jag försöka få in den nu med en hand. Och det går ju så där. Nu har jag fått in den pinnen i den där. Då tar man bara den och så lyfter man upp. Och så hör ni att det fastnar i magneterna. Smidigt. Och så för att det ska vara lite snyggare och sitta lite bättre, så har man lite sådana justeringshål här. Och så kötta till den här igen då. Oj, så där. Gött. Tack så mycket för att ni har tittat. Sätt gärna en tumme upp på den här videon så att den här videon kan spridas till fler om ni vill det. Men yes. Sov så gott. Ha det gött. Vi ses på midsommar.